Ja, vi är supernöjda med de här motionscyklarna som vi har fått av Hammer här i AIK Dam. De använder vi för alla möjliga ändamål, framförallt om vi vill komma åt cirkulation. Kan vara i uppvärmning, kan vara efter träning för att få bort lite slagg ur musklerna. Och även i rehab-moment då, under säsongen. Något som är väldigt bra just med motionscykel som träningsform är att man får bort, man kan jobba bort de här stötarna som annars kan uppstå om man har problem. Om skadan sitter i fotled eller knäled upp mot höften, så kan man jobba lite mer skonsamt med motionscykel och ändå komma åt konditionskvalitet och sådär. Så vi är jätteglada för de här cyklarna.